Idag har vi fått i uppgift att lösa problemet, eller lösa hur vi ska få unga akademiker att jobba inom kommun. Det bästa med att jobba i Uppsala kommun, det är glädjen man får sprida. Det bästa med såna här dagar är att man får inspiration, man får nya tankar och idéer hur man ska kan göra saker. Så det är det bästa. Idag har vi varit tillsammans med studenter, det har varit olika företag, Region Uppsala. Och det är otroligt spännande, för det bubblar med massa nya idéer. Yeah, for me the most challenging part is to be timely. We have to comply with many steps, and it's good. I mean, because we are in the title with design thinking, right? So I think timeliness is the most challenging for me.